Hej, mitt namn är Stanislav Lewalski och jag är ordförande i Upplands Bro kultur- och miljöstipendiekommittén. Upplands Bro kommuns kultur- och miljöstipendium tilldelas Kungsängen, Folkdans Gile. Motivering lyder: KFG bedriver en aktiv verksamhet och har en stor del i att folkmusiken lever vidare i Upplands Bro. Summa är 5000 kronor. Grattis och lycka till i fortsättningen! Folkdansgillet bildades ur en kurs i folkdans år 1953. Vi har vanligtvis dansträningar 2 dagar i veckan för både nybörjare och vana dansare, barn och vuxna. Vi brukar arrangera midsommarfirande i kommunen. Vi hade 2019 över 3000 besökare vid Kungsängens hembygdsgård som firade midsommar med oss. Och vi brukar också arrangera en spelmansstämma som vi har hållit på med i över 50 år. Vi i Kungsängens folkdansgille är jätteglada över att ha fått det här stipendiet. Det är väldigt välkommet efter det här året när vi inte har kunnat ha vårt midsommarfirande, vår spelmansstämma som vanligt, som är våra största inkomstkällor. Som alla vet har Börje och Gudrun Sandén avlidit under året. Deras plötsliga frånfälle var sorglig och för hembygdsforskning och hembygdsrörelse i Upplands Bro naturligtvis en dramatisk händelse. Men trots allt, själva instiftandet av Sandén-stipendiet som första gången delades ut 2018 i ett uttryck för viljan att stödja en fortsättning, att konkret uppskatta arbete i makarna Sandéns anda. Därför, och för att något Sandén-stipendium faktiskt inte delades ut förra året, har stipendiekommittén beslutat att nu dela ut 2 Sandén-stipendier för både 2020 och 2019. Sandén-stipendiet för 2019 går till de 3 hembygdsföreningarna i kommunen med 5 000 kronor var. Ett bidrag till nystarter efter pandemin. Levande kultur och social gemenskap med den gemensamma hembygden som utgångspunkt. En mycket konkret sida av föreningarnas arbete är ansvarstagande för äldre byggnader som samlingspunkter för invånarna. Vi i H-Tymnehob och Tibble hembygdsförening är väldigt, väldigt lyckliga över att vi har blivit uppmärksammade på det här viset. Vår hembygdsförening har funnits ganska länge. Den är bildad på 50-talet och vi står för en samlande kulturell insats. Vi har en bygdens dag, vi har julmarknad som är välbesökt. Vi träffas och har medlemsträffar och försöker utbilda oss och berätta om vår bygd. Vi har dessutom 3 stycken gamla hus som vi hyr av kommunen. Vi nyttjar dem och underhåller dem och ser till att de hålls vid liv. Vi har fattigstugan. Vi har Lindströmska huset i Tjusta by som är en gammal skola. Och vi har Klockaladan som är en gammal lada där vi har mycket tillställningar. Vi är väldigt tacksamma som hembygdsförening att få detta stipendium till Gudrun och Börje Sandéns minne. De var ju hedersmedlemmar i vår förening och har alltid bistått oss med deras kunskap kring frågor om vår lokala kulturhistoria. Som medlem kan man delta i olika aktiviteter som kan bestå av utflykter, resor, föredrag, musikprogram. Och inte att glömma att nationaldagsfirandet i Bro, det sker ju på vår hembygdsgård Klint. Den har ju väldigt gamla anor ifrån 1700-talet. Och Klint har varit med då sedan hembygdsföreningen startade 1978. Mm.
Vi i Stockholms Näs hembygdsförening är väldigt glada och tacksamma för att vi har fått den här utmärkelsen. Vår verksamhet omfattar Kungsängen och Västra Ryds socknar. Kungsängen hette ju tidigare Stockholms Näs och vi har behållit det namnet i hembygdsföreningen. Hembygdsgården är ju naturligtvis kärnan i vår verksamhet. Där har vi våra museisamlingar. Både ett lantbruksmuseum, ett gammalt torp som är möblerat som torpen såg ut en gång i tiden. Och den visar vi också för barnen som får leva sig in i hur barn levde en gång. En väldigt viktig del är att vi är en samlingsplats här i kommunen. Nationaldagen, den firas nere på hembygdsgården. Midsommarafton är så välbesökt. Vi har spelmansstämman där nere. Och de två senaste då är det folkdanslaget som har den verksamheten. Stipendiet för 2020 på 20 000 kronor går till Föreningen för Upplandsbrå kulturhistoriska forskningsinstitut, UKF. Stipendiet möjliggör för fler att arbeta med lokal kulturhistorisk verksamhet i makarna Sandéns anda och för fler att lära sig och glädjas över vår spännande historia. Ett stort varmt tack naturligtvis. Vi är jätteglada för att det känns verkligen som en uppmuntran att fortsätta arbeta. Föreningens syfte är ju att lyfta fram lokalhistorien. Till skillnad ifrån hembygdsföreningar som oftast värnar om miljöer och fysiska artefakter så värnar vi om lokala historien. Och lokalhistorien är ju inte bara Upplandsbro utan vi vill gärna se lokalhistorien också i ett globalt sammanhang. Vi vill ju fortsätta Gudrun och Börjes arbete och föra deras arv vidare. Det är väldigt viktigt och att vi gör det i deras anda. Och i verkligheten så betyder det att vi ska ge ut ett nyhetsblad och där ska finnas texter med hög nivå. Och vi ska också ha föredrag när tiderna så tillåter, där vi får ut den här forskningen till en bredare allmänhet. Stipendiekommittén har beslutat följande, att från Charlie Normans del av kultur- och miljöstipendiet tilldelas 10 000 kronor till Nail Miach med motivering. Nail Miach tilldelas Charlie Normans stipendiet för hans brinnande musikintresse och fina pianospel. Jo, jag går ju i kulturskolan då. Alltså, de lär mig spela piano och försöker göra allting för att maximera chansen att jag ska kunna uppträda för publiken. Så jag tycker att det är underbart att gå där och att få göra det jag tycker om. Det började med att min farfar satt på lite klassisk musik. Så lyssnade jag och jag hade ingen aning men jag älskade det direkt. Favoriter är ju självklart Rondé Caipirici av Beethoven. Typ alla Chopins valser. Och mycket etyder och Liszt. Till stipendiekommittén så har jag ingenting annat att säga än tack så mycket för att ni lyssnade på mig. Och, ge mig den här chansen att bli en mycket bättre pianist.